This is an intro. Yeah. Hej och välkomna till min kanal. Life by Lizzy är mitt YouTube-namn. Lifebylizzy.bloggplatsen.com är min blogg. Här på min YouTube-kanal så kommer ni få se alla möjliga sorters videos. Som taggvideos och favoritvideos och så har jag taggvideos, hallvideos och mycket annat smått och gott. Jag hoppas att jag ska kunna utvecklas som YouTuber med hjälp av er. Att ni ger mig feedback och att jag kan bli bättre på det jag gör. För att ni ska vara nöjda. För att jag ska bli nöjd. Min första video kommer bli en liten vlogg som jag kommer göra med hjälp av min mobil. Och där kommer ni få följa mig under en dag på olika sätt. Se vad jag gör. Och jag vet inte när detta kommer upp, men det kommer upp så snabbt jag kan. Och den första riktiga videon jag kommer göra är en TMI tag. Too much information. Det är 50 frågor där jag kommer svara på. Och så en massa frågor om mig själv liksom. Så att ni får lära känna mig som den jag är. Det var allt för min kanaltrailer som också förhoppningsvis kommer att utvecklas med tiden. Jag vill bara presentera mig själv lite och hoppas att ni kommer att trivas med mig i den här videon. På den här kanalen. Ni kommer trivas på den här kanalen. Helt enkelt. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så hörs vi. Bye bye!